Maria här påstår om talet a är delbart med 4 är också a plus 4 delbart med 4. Är det här sant? Och jag kan göra då först ett exempel. Sådär. Om jag tar talet 16. Sådär. Det är ju delbart med 4. Det blir 4. Och så tar jag 16 plus 4. Det är ju 20. Och 20 delat med 4, det är lika med 5. Vi skulle kunna ta ett annat enkelt tal. 40 delat med 4, det går 10 gånger. Och så sen har vi 40 plus 4. Ja, det måste ju vara 44. 44 delat med 4, det är 11. Ja, det verkar ju faktiskt stämma det här. Och för att kunna tala om att det stämmer för alla tal A, så måste jag på något sätt hitta något matematiskt samband eller ett matematiskt sätt att beskriva det här. Så om A är delbart med 4, kan jag skriva talet A som, då skriver jag A är lika med 4 multiplicerat med ett tal N, där N är ett heltal. Jag säger inte vilket heltal det är, men det är ett heltal. Då kan jag ju titta på det här talet A plus 4. Då kan jag skriva så A plus 4 som, och då ersätter jag A med 4n. 4n plus 4, sådär. Och det här då, det kan jag faktorisera som 4 parentes n plus 1. Så, där n plus 1 är ett nytt heltal, m, sådär. Alltså, eftersom att då n plus 1 är lika med n, ger att 4, och så ersätter jag n plus 1 med m. Så vi skriver då n plus 1 lika med 4m, som också är delbart med 4. Eftersom att nu har jag ju då 4 multiplicerat med ett annat heltal. Och 4 gånger någonting, det är alltid delbart med 4, eftersom att jag har den här faktorn 4. Så ja, svar. Ja, det stämmer. Alltid. Sådär.